Hej och välkomna till Bildningspodden som idag ska handla om August Strindberg. Magnus Brämmer heter jag och med mig här i studion på Stockholms universitet sitter Alexandra Borg och Ulf Olsson. Varmt välkomna hit. Tack. Tack. Innan vi börjar kan ni väl säga något kort om er själva. Jag är litteraturvetare och har numera en lektorstjänst vid institutionen för nordiska språk i Uppsala. Jag är professor emeritus i litteraturvetenskap vid institutionen för kultur och estetik här på Stockholms universitet. Fint. Alexandra, kan inte du då för lyssnaren som kanske aldrig hört talas om August Strindberg förklara vem han var? Ja, Strindberg är väl Sveriges mest produktiva och kanske största författare genom tiderna. Och han är född 1849, så när han är 30 år så skriver han sin debutroman Röda rummet, som är väl den bok han är mest känd för. Men Strindberg var också dramatiker, bildkonstnär och fotograf. En riktigt spännande författare, en spännande person och en förgrundsgestalt för det som kommer att bli det moderna genombrottet som det kallas i litteraturhistorien. Mm. Ulf, kan inte du sammanfatta vad han lämnade efter sig, hans samlade verk? Det samlade verket är väldigt stort. Det är ju, om man då går till själva boktrycket, så är det 72 band samlade verk som då innehåller publicerade romaner, noveller, pjäser, essäer. Det är 22 band brev till goda vänner, till förlag, affärsbrev av olika slag. En fantastisk brevsamling. Det är runt drygt 100 målningar, tror jag. Och många av dem är också otroligt spännande och viktiga i svensk konsthistoria också. Han har efterlämnat sig fotografier, självporträtt och också en del experimentellt fotografi, så han var väldigt tidigt intresserad av teknologiska innovationer. Och så finns det vad man nog kan se som en sorts gruva av efterlämnade papper, 65 kartonger på Kungliga biblioteket i Stockholm. Mm. Sen kan man ju också säga att han efterlämnar ett rykte om sig. Vem han var, hur han var, hur han skrev och varför han skrev, det diskuteras ju än idag bland sådana som oss. Mm. Ja, ni beskriver honom som en betydande författare och konstnär. Men han är ju också en sån där kulturhistorisk personlighet, en av de stora. Det finns väldigt många bilder av honom. Det gör det absolut. Vilka är de vanligaste? Tyvärr så är väl den vanligaste bilden av honom som väldigt misogyn och kvinnohatare. Och det måste ju naturligtvis nyanseras. Men det är synd att den har fått liksom överskugga de andra bilderna eller de andra föreställningarna eller de andra rollerna som han också faktiskt gav uttryck för. Både i sitt författarskap men också som person då. Mm. I breven då. Till men har man överdrivit kvinnoföraktet? Ja, jag skulle nog tycka att man har gjort det. Ja. För det är så tacksamt att överdriva egentligen. Mm. Man har också gjort det kanske lite för mycket till Strindbergs och inte riktigt förankrat i tidens sammanhang. Därför att han är verkligen inte ensam om det. Det är en jättebra poäng att kontextualisera den och se den i sitt, i sitt sammanhang. Ja. Mm. Jag minns en gång när jag som ung doktorand jobbade som lärarvikarie. Jag gick in i en högstadieklass och skulle undervisa Strindberg och frågade då: vad vet ni om Strindberg? Och det ena de visste, det var just att han hatade brudar, som de uttryckte det. Och det andra var, han var tokig. Han var dåre. Mm. Och det är väl de två lite överskuggande bilderna av honom. Och jag tror att bägge är överdrivna. Och den här anklagelsen om dårskap och mental sjukdom är ju väldigt problematisk. Så att det är en sorts efterhandskonstruktion som han villigt spelar med i. Ska vi nog minnas. Det tycker jag också man ser. Ja, approach. En annan som bild är väl kanske det här stora självförtroendet som han utstrålade i olika sammanhang. Min eld är den största i, var det nu, landet. Men det är från ett kärleksbrev till Siri von Essen. Men det är också en sån här bild av honom på något sätt. Som jo. Man ska nog se det som i hög grad en fråga om att lansera sig själv. Därför att han är med och utarbetar och definierar en ny författartyp. Och då måste han också leva på marknadens villkor. Han måste lansera sig själv och hela tiden hitta på smarta reklamslogans för sig själv. Min eld är den största och så vidare. Det har att göra med att han är en ny sorts författare.
Vi ska fokusera. Minns ni första gången ni läste honom själva? Jag minns faktiskt. Mm. Jag läste honom första gången på högstadiet. Då hade jag en väldigt bra svensklärare som gav oss den här texten Ett halvt ark papper, som är väldigt känt. Brukar ofta finna med i många antologier. Mm. Tacksam längd också. Ja, det är en tacksam längd och det är också ett tacksam, alltså just den är väldigt tacksam litteratur. Mm. För den visar på när korta formatet vad litteratur faktiskt kan vara, vad det kan göra. Mm. Så det minns jag väldigt starkt. Den texten är ju också rätt typisk för hur Strindberg förhåller sig till det samtida och moderna. Den bygger på en telefonlista. Mm. Telefonen var plötsligt någonting som började finnas i hemmen, och bredvid telefonen på väggen så satt ofta en lista där det stod några telefonnummer. Man hade inte så många nummer uppskrivna kanske. Men ur en sån lista kunde Strindberg alltså konstruera ett helt liv på en halv boksida. Ni som har som litteraturvetare fördjupat er i Strindbergs litteratur, vad skulle ni säga, vad är det häftigaste med Strindberg som författare, att läsa Strindberg? För mig är det att ta del av energin, intensiteten i texterna. Den nästan språkliga våldsamheten ibland, det är framåtrörelsen också när intrigen inte är viktig. Men, jag tycker det häftigaste är hans så här väldigt subtila ironi eller elakhet. Att det är liksom som svart humor som hela tiden finns, som en underström. Men först lite bakgrund. Så var kom Strindberg ifrån? Vad vet vi om hans uppväxt? Han kom från Stockholm. Han växte upp på Riddarholmen, som ju är annars en administrativ och kyrklig huvudort i Stockholm. Hans far var ångbåtskommissionär, det vill säga han såg till att befrakta ångbåtarna som gick på Mälaren, och han var kryddkramhandlare. Det är alltså en medelklass uppväxt. Han har flera syskon. Hans mor dör lite tidigt. Fadern gifter om sig. Och han kallar sig ju själv tjänstekvinnans son, därför att hans mor hade varit hushållerska tidigare. Just det är namnet på en självbiografisk roman. Ja. I den romanen så ger han ju en bild av sin uppväxt. Hur trovärdig ska vi säga att den är? Där finns ju ett kapitel som heter Rädd och hungrig. Mm. Och man har ju lite svårt att förstå att det skulle vara Strindberg som var rädd och hungrig, men han framställer sig så. Den dementerade senare utav hans två syskonen, som sa att vi var inte alls rädda och hungriga, vi blev mätta och välbehandlade i hemmet. Men vad som är sant med tjänstekvinnans son, det är ju attityden som utvecklas där. Hans relation till omvärlden och till sig själv, det är det. Det är inte sanningen i olika detaljer i sakförhållanden som står på spel, utan det är relationen till samhället och honom själv. Och där finns en sanning.